Kaninen då? Ja, var är ninen? Kom igen då. Ja, kom igen då. Ja, kom igen då. Ja, kom igen då. Kaninen då. Ja, kaninen då. Kaninen. Var är ninen? Var är ninen? Har du halva ninen i munnen? Har vi busat klart nu? Var är ninen? Var är ninen? Jag tar ninen då, ja bra! Ta ninen då! Jag tar ninen då! Bra ninen! Var är ninen? Siri, ta ninen! Ta ninen! Var är ninen? Ta ninen! Vi tar ninen! Jag tar ninen! Ta ninen! Var är ninen? Var är ninen, Siri? Var är ninen? Har vi busat färdigt?